Skogsfreda. En podcast från Skogsforum. Skogsfreda, podd nummer 62. Som vanligt i solsken i en skog nära dig. Eller vad säger du, Torbjörn? Ja, i hänryckningens tid är det ju faktiskt nu. För det är ju pingsthelg som kommer. Man märker inte av den så mycket nu när annandag pingst försvann. Och ersattes med 6 juni. Men det är ju den tiden på året i alla fall nu. Hänryckningar, menar du med det? Ja, hänryckt, det är väl något som är, det, då går man, det, nu, vi brukar ju säga gå bananas, det är väl lite åt det hållet, tror inte det. Som virkespriset ungefär, hänryckt virkespris. Okej. Okay. I hänryckningens tid. Och då pratar jag inte timmer, det är ju viktigt att ha skillnad på timmer och virke. Ja, precis, som det är ju. Nej, men det är ju lite galna tider. Men jag tycker vi får ändå börja med att vi får fortsätta. Det ska bli hejdlöst med regn under helgen, men återigen så står vi och poddar i solsken. Ja. Det är ju alldeles underbart. Det har kommit lite regn den här veckan också. Det har varit en bra vecka, det har varit på det sättet, för det har varit ganska, här i Jönköping i alla fall, har varit väldigt svårt. Jag tror inte det har varit barkborreflygarväder en enda dag. Nej, inte enligt expertisen säger i alla fall. För de ska ju inte kunna flyga under 18 grader. Är det så? Nej. Men det innebär i princip att på måndagen när fångstövervakningsredovisningen kommer, då ska det inte finnas en barkborre i fällarna om teorierna som SLU och med flera har. Om det stämmer. Nej, det är väl om de stackar har släpat sig dit då. De som har hängt kvar i plaströret och ramlar ner i närheten. Nej, men det var, du skrev ju en artikel på i skogen just att det var ju lite rivstart när du tittar på fångstövervakningen nu i måndags. Ja, ja, men det var lite oroväckande. Men det är klart att visst, det var lite vargen kommer kanske också då, eftersom det var väldigt varmt just den veckan. Så det är klart att det exploderar ju då naturligtvis. Och det som vi får innerligt hoppas nu då, att det är gått ner till i princip noll nu då. Igen. Ja, de har suttit och skallrat med tänderna en hel vecka och inte orkar flyga, så att, det får vi hoppas. Och granarna har fått lite vatten och kanske får förhoppningsvis nästa vecka ännu mer vatten. Eller ja, veckan så kommer ännu mer vatten. Då. Ja, visst är det så. Så ja, nej, det, jag tror att det får bli en hel del barkborresnack den här veckan. Vi har ju, ja, vi har diskuterat lite på Skogsforum, vi har skrivit lite om det på i skogen och sådär, men i mångt och mycket så har vi pratat ganska mycket med folk under den här veckan som inte har hunnit kommunicerat vidare ut officiellt. Ja, och det kanske vi kan ta. Du har Armas haft mycket, mycket kontakter. Ja, vi har gjort lite rundringningar. Det har varit väldigt intressant faktiskt. Delvis tragiskt får man lov att säga. För det kan vi börja med att säga att det verkar vara som... jag har ringt runt lite här lokalt i Värmland. Och ja, det är ingen munter bild just nu faktiskt. Jag pratar med både virkesköpare och utsynare och... ja. Och då pratar du om virkesmarknaden? Ja, och barkborren också. De påverkar varann på något vis i allra högsta grad. Det som är väldigt tråkigt att höra nu, det är att det råder... Delvis verkar det vara panikstämning bland skogsägarna just nu. Och det har ju med barkborren att göra. Det finns panik, det finns uppgivenhet. Vi har pratat med virkesköpare som vittnar om att det ringer folk till dem som ja, de kanske har hört av sig till 4 företag innan och bett att få komma ut i skogen för de har angrepp och de blir nekade. Det finns inte liksom resurser. Nej. Och det är panik och det är, och till slut så blir det uppgivenhet. Så det de vittnar om, några i alla fall då, det är ju att det börjar komma liksom, ja, att skogsägarna börjar säga liksom: hugg ner skiten så jag blir av med det. Snälla. Ja. Ta bort det. Det blir sök och klipp istället för sök och plock då. Ja, lite så. Och det är ju väldigt ledsamt faktiskt. Men jag pratar bland annat med, vi har ju lite kontakt med sen vi mätte höga granar med Nykvist Skogs uppe i Gräsmark. Så de har jag pratat med under veckan. Och det är ju ganska intressant. Där försöker de nu, när jag pratar med dem och pratar med skogsägarna, och försöka
höra med dem vad mycket skador det verkligen är. För är det ganska små skador så är det nästan bättre att försöka vara lite psykolog och tala om för dem att sitta still i båten istället. Och just det är ju väldigt viktigt, det har vi diskuterat om på Skogsforum också, just det här med att få inte panik, för det är ju faktiskt en risk i att gå in och köra sök och plock också. Du skapar ju luckor, du skapar kanter som är ytterligare grogrund för den här rackarns barkborren. Ja. Så frågan är liksom om, ja, är det bättre liksom att försöka sitta still i båten och ro ut ett mindre angrepp utan att göra någonting? Eller är det bättre att gå in och plocka? Där står Värmlands, delar av Värmlands skogsägare just nu i alla fall. Och inte bara i Värmland naturligtvis. Det är ju, nej, men det är nog lika i de delarna i Sverige som har mycket, har haft och har barkborreskador. För att det, men jag lider med skogsägarna. Det är ju hemskt det här ju. Ja, nej, men det är jättejobbigt är det. Och det är ju, man kan ju hoppas och be för en sommar som är ogynnsam för barkborren. Och än så länge så har det faktiskt varit ganska bra i år jämfört med tidigare år. Då, men det ändrar sig snabbt. Det ändrar sig snabbt. Också. Absolut, nej, men vi håller tummarna. Gör vi ju. Och får hoppas helt enkelt. Men lite värme och torka så blir det inte bra, tror jag. Nej, och det är ju på något sätt lite paradoxalt, för att vi har en otroligt stark virkesmarknad för trävaror. Den har ju varit den mest extrema sen troligtvis var det Koreakriget 54 kanske, eller något sånt där. Visst är det så. Det, och priserna på trävaror, kanske till och med värre än Koreakriget, säger vissa. Ja, att så kan det vara. Det är boomen efter andra världskriget tog slut. Såg jag någonting om igår på Twitter att det var jämfördes med. Och den ser ju fortsatt stark ut. Det finns väl, du har skrivit om det i skogen den här veckan, just att det finns väl signaler på att värsta piken är nådd och kanske passerad, men det verkar ju inte finnas någon som helst tro bland branschbedömare om att det trävarupriserna snabbt ska gå ner nu, utan det är så pass stort sug och tryck efter virke, och liksom världen startar upp efter alla pandemier eller pandeminerstängningar och sådär. Och i det läget så ska ju timmerpriserna upp givetvis. När trävarorna stiger flera gånger om i vissa fall då, så borde ju timmerpriset följa med, tycker man. Ja. Eller i alla fall att det finns utrymme för det. Ja, men barkborren motverkar ju det genom att skapa ett överutbud. Ja, visst är det så. Och det är väl kanske inte bara barkborren heller, skulle jag vilja säga, utan det är ju det här systemet som vi lite lever i. Som är lite, det haltar kan man säga. Och det är ju också väldigt synd egentligen. Det blir ju på något vis, om man ska vara lite negativ, ni får ta det för vad det är, men lite dubbel olika. Dels att man kan få barkborrangrepp, och sen så tröstlösheten i att virkespriserna inte går upp, utan att det är skogsindustrin som nyper åt sig hela kakan med över 20% vinstmarginal på sågade trävaror. Det har ju aldrig förekommit förut. Nej, ja, det kanske, men det är nog länge sedan. Ja, då får vi nog gå tillbaka. Inte någon våran tid i alla fall. Nej. Tillbaka till förra sekelskiftet kanske, någonstans. Ja, någonstans där. Innan 30-talskrisen. Ja, precis. Så det är väl lite sådär. Men det är väl som vanligt. Det är väl som man ligger under i en match i sport. Det är knyta näven och fokusera och jobba vidare. Det är ju bara det som gäller. Precis. Så det är ju ingen idé att gå och lägga sig och bli trött, utan det är ju bara att kämpa på. Är det inte så? Ja. Jo, men så är det. Kämpa på. Något som man får kämpa med också, det är ju allt det här med viltskadeproblematiken. Och det är ju också en sån här dubbel olycka på något sätt. För nu är vi ju ett läge. Ja, det är fan och du berättade vad du lyssnade på. Ett, va? Det blir trippel olycka nu, Torbjörn. Ja, det blir jag. Och det är inte slut än. Den här podden, vänta, ska du få höra. Ja. Nej, men du pratade om seminarier, KSLA-seminarier. Du hade lyssnat om klimat och annat, och kontentan av det var väl att hej då gran. Ja. I Sverige, på många ställen.
väldigt många ställen. Ja, det är min kontenta. Men i och för sig, ja. Så det har vi ju vetat om ett tag också, att det troligtvis är så. Och vi håller på att titta lite på det där faktiskt. Det verkar som att återigen så är det, tyskarna är ju lite före oss. Vi är lite tvåa på pucken där. Men ja. I alla fall så finns det... Vi har inte riktigt nått fram där än, men det verkar som att de ställer om sitt skogsbruk storskaligt. De har ambitioner i alla fall. Granen ska bort. Fattat ambitioner. Ja. Och det var granen. Och jag gör ju tvärsom. Ja, det var granen de fick efter andra världskriget. Det är ju ganska intressant. Den här historien är fruktansvärt intressant, tycker jag. Okej. För det var ju, det planterades ju hejdlöst med gran efter andra världskriget, och det var ju oftast kvinnor som gjorde det. I Tyskland. Och det var ju efter att fransmän och engelsmän hade varit och huggt ner skogen bara för att, ja, som ersättning, krigsersättning i Tyskland. Och då blev det oaktat, vet jag inte hur, men det blev extremt mycket gran. Och nu är ju den kom upp i en ålder där den både kan avverkas och angreppas av en barkborre. Så nu verkar det som att nu ställer ju de om. Jag tror inte det säljs värst många granplanter i Tyskland faktiskt. Nej, men de har ju stora ambitioner på att göra helt andra skogar framöver som ska få annat klimat. Ja, precis. Inklusive granbarkborreangrepp. Nej, men här är det ju inte, vi har ju ingen liksom så här allvars. Det finns ju ingen alarmism kring granens väl och ve här, utan mer än att barkborrarna tar dem när de blir gamla då, utan hugg dem tidigt. Men vi planterar ju fortfarande väldigt mycket ny gran, och vi har väldigt lite löv i verksamheten. Ja, visst. Och ett av de jättestora problemen, det är ju viltskadorna. Och nu kom det nya rapporter från Skogsstyrelsen som har gjort inventering för 2020, var det, eller var det helt färsk inventering från i vår till och med. Men där viltskadorna fortfarande ligger alldeles för högt. 15% av plantorna i Götaland är betade senaste året. Och det gör ju att det går ju inte att få upp annat än gran och knappt ens på vissa ställen. Nej. Och det här är ju... Det är ju ett extremt stort problem för skogsbruket. Alltså viltstammen styr ju ståndortsanpassningen. Ja, visst idag. Är det så. Det är helt ett jätteproblem. Men vi är inte kapabla att styra viltstammen. Och jag hävdar fortfarande att viltstammen ligger ju i skogsbrukets händer, i markägarnas händer. Och man disponerar ju jakträtten på sin mark. Och visst, i vissa fall när det gäller vissa arter som älg och en del hjort, så finns det ju licenser och tilldelning. Men sätt in trycket där om man vill öka det från skogsägarhållet. Det kan ju inte vara en omöjlig uppgift. Nej. Men den här viltförvaltningsmodellen som är nu, den fungerar uppenbarligen inte. Nej. Om man har sådana viltskadetryck. Och jag tror att det var någon som skrev på Skogsforum för några veckor sedan. Ett kort och koncist uttalande. Fridlys räven. Ja. Just för att minska på rådjursstammen. Rådjursstammen skulle kunna vara effektivt då. Nej, men jägarna driver ju fortfarande kampanjer att man ska skjuta bort räven för att rädda. Ja, det är sällan rådkidning kanske man pratar om utan annat. Men det är ett jätteproblem är det för skogsbruket. Jag skulle hävda att det är inte skogsbrukets allra största problem är ju just viltskadeproblematiken i ett framtidsperspektiv. För det gör ju att vi får fortfarande gran på alldeles för stora marker. Ja. Det vi skulle ha annat då. Ja, visst. Så är det ju. Och jag tror att när de har summerat ihop det i de här, någon rapport har ju gjorts just för att belysa värdet på det också. Var de inte över 20 miljarder per år som det kostar dagens viltstam? Det finns ju uträkningar som ligger väldigt högt även om man tar med alla aspekter på kostnaden. Ja, och det är väl, vi ligger ju med och betalar även på, jag tror det var delvis i den aspekten som jag läst lite också, som inte har direkt med skog att göra, men att du har en ansenlig del av premien på bilförsäkringen. Kan häröras till rådjur, att du har 6-7 000 rådjurspåkörningar per år i Sverige. Ja. Så det är trots allt vilthäng vi har. Så det är... Ja. Vi är nog ganska extrema mycket... där. Ja, men jag tror det. Vi skulle behöva upp mycket mer
tall givetvis på många marker där det planteras gran idag. Björk, fantastiskt bra trädslag som växer. Och då säger folk att ja, men det finns ingen marknad. Men skulle vi ha en jättestor volym björk i Sverige så skulle vi nog hitta en marknad för det virket också. Ja, visst är det så. Ja, det är frågan med hönan och ägget. Ek har vi pratat om många gånger. Ja, visst. Men jag skulle även vilja det du sa först, framhålla tallen faktiskt. För det verkar ju vara ett trädslag som kan stå emot en klimatförändring också. Just hur dess uppbyggnad är, med ett djupare rotsystem och tåligare mot torka. Och, ja, sådär. Sen så har den sina skadegörare också. Men mer tall är nog helt rätt, tror jag. Absolut, och tall och gran i blandning och tall och mer löv och annat och björk och gran i blandning. Det finns många, många skäl, men jag tror för skogsägarhåll det är väldigt många skogsägare som är intresserade av att förändra sammansättningen i sin skog och som vill jobba aktivt med det, men man har ganska lite stöd i plantförädling, rådgivning och annat, tyvärr. Ja, visst är det så. Men vi jobbar på det. Ja, vi jobbar på det. Vi jagar vidare. Ja. Ska vi jobba vidare med den fjärde olyckan så kan vi ju säga att, och det är ju också någonting ganska anmärkningsvärt, vi lägger in en länk till det. Armas har gjort en text under den här veckan på I skogen som handlar om sågade, eller barkborretimmer. Sågade trävaror av barkborreskadad gran. Det är också ganska intressant tycker jag, för det är ju... Om man ska dra det kort och koncist så är det ju så att exporten till USA är ju ganska stor just nu. Ja, och det har att göra med många olika saker, men naturligtvis är det ju coronapengar som flödar i den största ekonomin som vi har på jorden. I kombination med tullar mot Kanada och sånt där då, har ju gjort att exporten ökar. Men det som är ganska intressant då, det är ju att amerikanerna bryr sig ju inte om blånad på sitt konstruktionstimmer. Nej. Och blånad, det är ju det du oftast får på barkborretimmer. Ja, det är en svamp som gör den här missfärgningen. Och där har vi också en form av... Där haltar det också just nu, kan vi väl säga. För där, jag tror att Armas hade ju tittat på... Jag tror det var två bolag som stod ut där. Det var ju Vida och Holmen som har barkborresortiment och betalar... Ja, något högre än massavedpris i alla fall. Ja. Men sen så har vi andra bolag som betalar strax över bränslepris för barkborretimmer idag. Ja. De tjänar pengar idag. Ja, det är ju några hejdlösa pengar alltså. Och det är ju... Och jag, återigen, här får vi nog knyta samman med att man lever... Nej, man lär så länge man lever. För det är ju så att vi håller ju på och kickar igång vårat... såg testprojekt. Ja, du har ju direkt referens där och kunna egna praktiska försök. Och det var väl det du gjorde med blånaden, var inte det? Du såg upp en parkborrestock. Jag testade det nu under veckan bara för att det jag aldrig har gjort det tidigare. Men, för det var en det var inte barkborre utan det var rot vindfälla av gran. Som jag hjälpte farsan med i fjol. Och sen så blev den liggandes i en hög. Så den saknar ju i princip bark. Torr och fin. Torr och fin, grå. Ni ser det här framför er, en grå granstock. Och det blev ju två styckna 45-95 inuti där som det är knappt blånad på den ens gång. Det är prima timmer. Eller virke. Ja. Torkat och klart. Ja, det var det faktiskt inte där inne heller riktigt. Nej. Så det är ju också en eye-opener som avrann. Det har ju ingen påverkan på hållfastheten. Ja, men för konstruktionsvirke så är det ju hållfastheten och inte utseende som är viktigt. Man bygger in det i väggar och konstruktioner och sånt. Och jag tror som Arma skrev att svensk trä har liksom, klassar ju inte ner blånad som ett fel i konstruktionsvirke egentligen. Nej, fast vi konsumenter har ju en historia av att vi vill ju inte se blånade trävaror på brädgården. Så, och det tror jag tyvärr då har singlat ner. För nu är väldigt tråkigt då på ett sätt att vi dels tar prima timmer och eldar upp det. För det är ju det blir. Ja. Det blir ju biobränsle. Där har du den ena punkten, men den andra punkten är ju att man
skulle kunna få skäligt betalt för det. Ja. Och det skulle kunna bli sågade trävaror som byggs in över tid och då har det klimatnyttan och allting det här. Va? Ja. Så det är ju lite tråkigt. Frågan är hur det jobbas. Ett tips till sågverksindustrin vore ju att skapa, man kan ju jobba med ett premiumsegment. Nu har de höjt priset på trävarorna i byggvaruhandeln och sågverken och höjde lite till på premiumsegmentet och så kan man sälja blånat virke för sådana priser man hade tidigare på bra virke. Ja, precis. Så kan kunderna välja vad de vill ha. Ja, ja, absolut. Vill man ha fläskfilé från Danmark eller vill man ha svensk fläskfilé? Vill man ha blånat konstruktionsvirke som är lika bra och smakar lika bra eller vill man ha oblånat? Ja. Blånadsfritt. Och det är ju faktiskt, det får man ju se som en fördel ändå, för barkborren äter ju inte ved. Nej, den går ju inte på djupet. Nej, den gör ju inte det. Den är ju bara under barken. För de här hålskadorna efter typ någon sån här bock eller någonting, det kan man ju förstå, det är ju inte bra. Det påverkar ju säkert hållfastheten också. Skotthålplankorna. Ja, det blir ju inte riktigt bra. Men det blir det ju inte här. Nej. Nej, men jag tycker det på något sätt är ju, alltså skogsindustrin har ju, får ju lite stämpeln av att vara, alltså det är lite ful industri. Nu är det riktigt eländig fredag, det hör du då. Ja. Nej, men jag läste Dagens Industri, såg jag hade en ledarsida om skogsindustrin och det var med anledning av den här diskussionen som DN har ju bevakat skogsbruket i Sverige ganska hårt under de senaste månaderna. Och då tog ju upp det här med skogsvårdsentreprenörerna och inhyrd arbetskraft och deras villkor. Mm. Där då skogsindustrin tvår ju sina händer och säger att vi hyr in tjänsteföretag, entreprenörer, och vi förutsätter att de har kollektivavtal och sköter sig och vi har stickprov. Så vi gör inget fel. Nej, och skogsvårdsentreprenörerna, ja, det är en klassiker. Skogsvårdsentreprenörerna säger väl att ja, men vi måste pressa hela tiden för att uppdragsgivarna pressar priserna så hårt. Och det satte ju DI ner foten och tyckte att skärper ställer i skandrån i princip. Mm. Och på något sätt klassar skogsindustrin som ganska otidsenlig. Där man, ja, det är ju en industri som försöker att vara med i en ny värld, i en ny omställning mot något grönare, något hållbarare. Man gör ju stort nummer av hållbarheten. Mm. Samtidigt så har man ohållbara näringskedjor bakom sig. Och de skrev just det i det att en hållbar verksamhet måste vara hållbar i hela kedjan. Alla aktörer i kedjan måste kunna livnära sig drägligt om man ska ha en fungerande verksamhet. Och det finns det definitivt brister i skogsindustrin. Definitivt. Man pressar stenhårt på entreprenörerna och man pressar timmerpriserna. Man hade kunnat sagt att ja, men nu har vi jätteproblem med barkborrarna, vi tjänar skitbra med pengar. Vi gör ett bra barkborresortiment här som ni får skäligt betalt för, så lindrar vi bördan lite. Men nej, ni får bränslepris plus någon tia. Det är ja, vårt bud. Precis. För att vi utnyttjar möjligheterna som finns på marknaden. Oh. Och det sorgligaste tycker jag det är att skogsägarna skulle ju behöva stå upp mot det här förhållningssättet lite hårdare då. Skogsägarnas organisationer. Ja, fast de är ju med i skogsindustrin så det blir svårt. Ja, det är nog det som är lite av problemet också. Ja, det kanske vi kommer åt kärnan där. Ja, för de är nästan drivande inom de här organisationerna som paraplyorganisationerna för industrierna. Så puttar de fram förespråkarna, eller de som är ledare för skogsägarföreningarna idag. Ja, då kan vi prata om äganderätt och sånt som hotar virkesflödet. Ja, precis. Ja, nej, men visst, jag kan hålla med lite det som stod i Dagens Industri där. Att det är en fastgjuten bransch på något vis. Det är ju väldigt stelt. Det finns inget nytänk, inget övergripande tänk. Utan det är lite otidsenligt så där. Ja, inga framtidsplaner, utan allting handlar ju om att man ska rädda investeringar man har gjort. Ja. Så har man köpt och pressa kostnader i alla led. Ja, visst. Löner får man betala efter kollektivavtal till anställda och kanske ännu mer till direktörerna, men allt annat som går att pressa man i egenskap av storlek och makt. Ja, visst är det så.
Och de är inte ensamma, det finns andra näringar som jobbar så. Vi pratade om livsmedelsindustrin tidigare, de jobbar lite grann på samma sätt. Ja. Med maktdominans och tryck ner. Och det skapar ju osunda. Ja, ja visst. Ja, jag tycker det finns lite bevis i den debatten som förs idag. Jag tycker att skogsindustrin drar väldigt lätt kortet, det här med att det var vi som byggde Sverige. Ja. Och se bakåt hela tiden, det kanske stämmer. Och har skogsindustrin fått för lite cred för det, så får vi kanske ge det en gång och sen så är det bra. Men det är inte det som är kärnan, utan det som är kärnan är ju att framtiden, man måste ju jobba för framtiden. Man kan ju inte titta bakåt, utan det är ju framåt man måste gå. Vi kan ju inte liksom dra kortet med att det var vi som byggde Sverige. Vi får skramla lite pengar till några kristallkulor och skogsindustrin kanske. De behöver det istället för backspeglar. Visst. De slänger backspegeln och köper en kristallkula. Visst, är det så? Det bör man ha i dagens läge. Ja, jag tror det. Väldigt viktigt. En överlevnadsfråga skulle jag tro. I förlängningen. Precis. Ja, det var en dyster fredag. Nej, men det kan vara positivt också. Tar man att möjligheterna finns ju. Det finns ju fantastiska möjligheter. Men man kanske måste tänka lite mer diversifierat, lite bredare, lite mer ur ett kund- och människoperspektiv någonstans. Och framförallt kanske se skogen för bara träd. För jag tror att vi har ju ett extremt stort barrvirkesflöde i Sverige idag med timmer och massaved. Det är huvudsortimenten, och det som inte passar in i barrvirkesflödet, det ser man inte riktigt, va? Vi pratade om det igår, du hade pratat mycket om gräsmarksgranar och stamblock som ju idag är väldigt välbetalda. Och det bygger på att man fraktar dem med lastbil ner till Ascari och Svensson i Södra Vi. Ja. I östra Småland. Det är det enda stället som sågar stamblock och gran i princip. Ja. Det finns ingen industri i Värmland som förädlar den egna råvaran. Nej. Den mest värdefulla, och letar upp kunderna som är beredda att betala rejält för det virket. Nej, visst. Det är väl lite halvtråkigt kan man tycka. Men det måste ju finnas affärsmöjligheter där, tycker man. Ja, visst. Jag får ge en tips där då. Nu vet inte jag hur den konstellationen ser ut, men... Eller om det ens är rensat, men Hällsbäcksågen sågade ju stamblock när det begav sig innan de drog sig i kull. Det kan vara någon för någon driftig entreprenör att dra upp det igen. Ja, det finns ju moderna sådana här bandsågar. Jag var ju tittat på en sån i Österbymo som sågade ek förvisso, men en del av de här bandsågarna, för de gamla stamblocksågarna, det var ju ramsågar, och den tekniken är väl lite utdaterad och... Kanske då. Men de här bandsågarna, och en del har ju dubbelsidiga band som skär åt två håll. Då, så stocken går fram och tillbaka och varje vända ramlar av en yta eller en bräda eller en planka. De skulle man jobba med grovt virke till exempel och stamblock, så skulle man kunna göra ganska bra affär för att med en sån verksamhet. Det är inte så jättestora investeringar som krävs. Nej, jag skulle inte tro det. Sen krävs det mycket kunskap. Ja, och sen så är det väl att det passar inte riktigt in i dagens stor skogsindustri. Nej. Heller. Just det här med att, för där finns det ju väldiga krav på till exempel blånad. Så där kan man ju inte låta ett parti ligga för länge. Utan det är ju lite mer, det är ju på tårna verksamhet verkligen. Ja, men kan man pressa ut värdet planering. Ur det som finns i stocken? Kan man pressa ut värdet ur det som finns i stocken, då behöver man inte såga håret runt heller, jag är helt säker på. Nej, visst. Så är det ju. Ja, mer diversitet och mer ta vara på möjligheterna. Ja, absolut. Det tror vi på. Och även om det var, om vi var inne på upp till 5 olyckor här nu, så är det ju ändå att det kan... Man får ju ha vetskap om att de finns, och men samtidigt se positivt på det, för det kan ju bara bli bättre då. Eller det kan bara bli bättre då. Ja. Ja, jag kände att jag ville inte bara avsluta helt jättenegativt. Nej. Nej, men vi får väl njuta av kommande regn under helgen och veckan som kommer här, och sval och skön försommar i en grönskande natur. Ja. Och känner du att du har panik över barkborren, så skriv gärna på Skogsforum, så kan vi försöka hjälpas åt. Tillsammans kan vi hjälpas åt att diskutera oss fram.
För det förstår vi att det är jobbigt läge just nu. Det hälsar vi helgen välkommen med, och så hörs vi nästa fredag. Ja, ha det bra. Så hörs vi. Ha det bra. Hej så länge. Hej.